Ja, hej på er och välkomna hit ut i skogen. Ja, som ni ser så har jag ju stationerat mig här under mitt lilla skydd. Och det här var ju någonting som jag slog upp redan i vintras då. Och tanken med det här det är ju att det ska vara permanent uppslaget. Under en lite längre tid. Från början så hade jag det här uppslaget ungefär ett stenkast härifrån. Men det var ju vintern när jag slog upp det här och det som göms i snön, ni vet, det kommer ju fram när snön försvinner. Det visade sig att det var en ganska ansenlig myrstack precis bredvid. Så det kryllar jag myre där borta. Vi kan ju titta runt här lite. Ska vi se. Precis som jag sa så slog jag ju upp det här skyddet. Ja, kan det vara 30 meter bort över här. Men det var ju en ganska ansenlig myrstack precis vid skyddet då. Och det är ju ingen issue mitt i vintern, men det var ju lite knepigare. Precis här hade jag det. Här ser ni själva att det är ju en ganska häftig myrstack här. Så att jag vet inte om det kommer att synas, men det är myror precis överallt här alltså. Och jag har kört en film härifrån tidigare. Och det var den här filmen Mörker nattcamping. Då var det här jag satt. Ja, mitt i natten. Ja. Det är lite skillnad nu under dagtid. Ja. Mm. Så. Alltså ni kan säkert ana skyddet där borta. Det är ju ganska nära. Kan det vara 30 meter kanske. Så, nu ska vi se. Så, nu ser ni det väldigt fint där. Ja. Det ligger ju ganska bra där tycker jag. Ja. Så där. Ja. Här ligger
Min lilla lurifax här och vilar. Fattas bara annat. Och vad består det här av då? Ja, det är ju väldigt enkelt det här. Dels har jag en sån här vanlig presssändning. En sån här hittar man ju på Rusta och Jula och lite såna där ställen då, då. Och det är en sån här enkel presssändning av polytenplast. Väldigt billiga de här. Men fungerar alldeles utmärkt i ett sånt här sammanhang. Ja. Och storleken på den här, den ligger väl 3,5 gånger 2,5 där. Ungefär i alla fall. Så en sån här medelstor presssändning. Och den här har jag haft i en 3-4 år sedan. Den har hållit upp bra den här. De är väl inte någon höjdare de här presssändningarna om de utsätts för mekaniskt slitage. Då brukar de ge upp ganska fort. Men har man dem bara så här statiskt så att säga, uppslagna, så håller de upp riktigt bra de här. Ja. Och sån här liten enkel presssändning funkar ju också om man vill prova på det här med tarp och testa lite bara, så kan man ju skaffa en sån här. Om man vill prova på lite innan man köper något mer avancerat då. Ja. Och det här är jag ju slagit upp i all enkelhet då. Det är ju bara förankrat i träet här då. Och motsvarande på den här sidan då. Sådär. I all enkelhet. Och går vi vidare här så är ju inga knepigheter med det här. Här har jag ju bara en bit paracord som går ner till. Här har jag knackat ner en liten stör i marken då. Så bara. Och så har jag lagt en liten slana som en liten förstärkning där bara. Så att det ska hålla upp lite bättre. Så. Och så har jag gjort något liknande på den här sidan då. Sen skickar jag under en pinne här för att få upp hörnet här lite. För det gick nästan ner i backen då. Det är väl ganska bra då. Något att tänka på när man slår upp en sån här tarp permanent i skogen, det är ju att man bör undvika att ha för långa utlöpare av paracord eller vad man nu använder för linor då. För att undvika att djur kan fastna i dem eller något sånt där då. Så det kan man ju ha i åtanke då. Så jag har ju satt fast dem där med väldigt korta bitar då. Så. Jag tycker det ser bra ut där. Jag märker ju att det börjar småregna lite här. Enligt väderlekstjänsten så skulle det bli soligt och uppehåll idag. Men ni vet väl hur det är. Ja. Ja, jag tänkte gå vidare här med att värma på lite vatten och få mig något att dricka här. Jag vet tillbaka om en liten stund där. Ja, så där. Då har jag ju dragit på mitt lilla gaskök här. Nej, som sagt, vad jag tycker det är väldigt fint att ha ett sånt där skydd stående då. Så man vet att det finns. Nej, men om man vill komma ifrån en stund så där då. Det är ju inte helt fel. Jag kan säga att det tar ungefär 20 minuter att gå hit. Och då kan jag gå ganska lugnt då. Och jag har ju ordentliga gummistövlar på, för man passerar ju förbi en mosse här nere. Så det är ganska ordentligt surt. Men här är det ju väldigt torrt just här. Men det är just när man ska ta sig hit som det kan vara lite väta. Nej, för jag är ju ingen person som sitter hemma och tittar på TV eller något sånt där. Det är många år sedan jag slutade med det. Nej, det enda jag stod ut med på slutet, det var väl vädergubben då, att titta på vädret. Men sista gången jag tittade på TV, då råkade jag hamna på fel kanal och då var det ju något debattprogram där Gudrun Schyman hade huvudrollen och då var ju resten av den veckan förstörd så att säga. Och med tanke på hur hon fungerar så har de väl snart motat bort den där stackars vädergubben och står där själv och ska presentera vädret. Ja.
du kan komma hit, gubbsingen. Va? Ja. Nej, vi råkade ut för en incident här för drygt en vecka sedan. När jag och hunden var borta i motionsspåret och promenera. Det ligger väl drygt en kilometer därifrån jag bor då. Och så finns det en skidstuga där. Det är lite av ett nav. En stor öppen plats då med en byggnad. Som ligger mitt i det där motions- och rekreationsområdet då. Och så var det en kille där som hade två ganska stora svarta hundar med sig. Och han hade de där lösa. Och fort de där hundarna fick syn på oss så rusade de fram och började bita en singo här då. Och ägaren stod ju bara och ropade på hunden då. Och så jag fick skrika åt han, det är nog bäst att ta dem här och koppla dem då. Ja, det kunde jag sluta riktigt illa det där. Så han blev biten flera gånger. Så han hade ordentligt ont här i några dagar. Han var ju traumatiserad och var helt apatisk i 2-3 dagar. Ja. Men att det har blivit betydligt bättre, det var ju tur det. Och storleksskillnaden mellan hundarna var ju inte jättestor. Oftast när det går riktigt snett så är det ju en stor hund som angriper en liten hund. Och då kan det ju vara kört ganska snabbt. Han är inte så ung längre den här hunden, utan han blir ju 11 år nu i höst. Så han är ju till åren kommen. Så är det. Ja, det börjar dra ihop sig till ett avslut här i skogen. Och stort tack för att ni var med mig här en liten stund vid skyddet. Men det här är ju såklart någonting som jag tycker att ni kan testa på lite grann. Och sådana här pressändningar är ju väldigt tillgängliga och väldigt billiga också. Ja. Det är väldigt trevligt att ha någonting uppslaget så här i närheten där man bor. Eller hur man nu väljer att göra då. Ja. Och med det så tackar jag härifrån. Och fler filmer kommer som vanligt. Ha det fint. Hej så länge.